så låter jag riktigt trycket av. Han får stämma 100% att det är precis som det ska vara. Hälsan ligger i mitten där och så svarar stängt ut. Och det gör att Maja Larsson kan komma upp mot andra matchen. Hälsan är tillbaka till stora brottar. Kan han pressa sig upp? Åh! Det går ju så till att gå Maja Larsson och grejer över. Men det är bara autosvaret ut. Och rätt ut i stunden där. Här nere bakom startplattan också. Är Janssons bil som har fattat eld. Och då får vi vara snabbt framme med släckarna här för att få start på det där. Jonas själva kommer ur bilen. Ja, de får ganska snabbt och effektivt stopp på elden där. Ja, fortfarande. Det är en riktig fel sida, det kommer mot Tjepare, båda två.
Thank you.
ska attackera. Ja, ja, men det blir fint om andra bara släpper upp. Lundqvist kommer upp och inte kan ha fått en bra bara.
Platsen till Kalle Morell. Ja, där vi har fått tummen upp utav alla förr. Och nu kommer grannan på släpper det här. Och det är jag som är från Nyktor. Kom har en bra plats på bök. Kan man hänga in här? Klicka i kvar. Thank you.
fjärde platsen. På femte platsen har vi Jonas. Stanna gärna kvar och ge en lite varma applåder där publiken. Han är på väg upp emot publikkullen. Ni i publiken, stanna gärna kvar här och ge Kevin alla de varma applåder som han verkligen förtjänar. Tuter ifrån bilarna här också. Han har gjort det helt otroligt bra, Kevin Eriksson. Och som jag sa, den körningen som han har bjudit på här idag, den hade gott och väl matchat seniorerna igår. Det har varit en enorm körning. Ja, det är bara att applådera så mycket som ni orkar när Kevin kommer förbi här. Helt.